Nej, det fan så jävla hemskt. Man bara, well shit. Vi måste... Att du är din W fast du inte är din W. De är här nu. Nu gör vi. Nej, jag plockar Kals Expansion. Nu gör vi här. Varför inte Ravisen har walkat och vi känner hela tiden? Vafan, det ser mycket bättre ut. Varför inte Ravisen har hela tiden? Det här ser skitbra ut, vafan. När du rullar blir det bort då, eller hur?